Över till Sebastian. Turesson, han helt novis i tävlingssammanhang. Givetvis gjort semifinalerna. Han fick göra en semifinal i Växjö och han fick ta sig till sista chansen när han knep en av de fyra återvärda platserna. Nu är han i final. Ja. Ser lugn och sansad ut tycker jag. Tycker du? Ja. Bra. Till vardags jobbar du på F12. Jajamän. Ja. Hur är det? Hur är dina chefer? Det är bra, det är fullt upp. Ja, det är det. Lite fokuserad in i det här just nu, så jag har lite svårt att svara på frågor runt omkring. Jag är ledsen. Det förstår vi. Pilgrimsmusslan. Mm. Vad gör du med dina... Pilgrimsmusslan frys och sen så blir den skivad tunt och sen täcker den på själva torsken. Och så blir det en sås av rökt pilgrimsmusselrom med brynt smör. Mm. Och som första rätt så är det ju ankan som gäller. Vad, ja. vad är det som gör att din rätt kommer att sticka ut där vad det gäller ankan? Försöka sätta en liten egen variant på den loransåsen som är. Mm. Och hoppas på att det blir lite en personlig twist på det och att det är det som juryn tycker om. Du väljer att jobba med både rött vin och vitt vin i såsen. Ja. Finns någon anledning till det? För att jag tycker att rött vin blir lite för tungt till en anka och då vill jag ha färgen från det röda och jag vill ha det vita också så får fruktigheten och att det inte tynger ner såsen så mycket. Mm. Tycker jag blir härligt med apelsin. Sen lite sherryvinäger för att få den... Precis, för att karakter. Få syran med apelsinen för att, så att det inte blir en söt, så att det inte smakar dessert om det. Mm.